Hur kan du bli en bättre tjänare till Allah? Har du funderat över varför du skapades? Varför existerar du i den här världen? Du är här för att dyrka Allah. Han har nämligen sagt, jag har endast skapat djinnarna och människorna för att de ska dyrka mig. Du kommer aldrig att kunna bli en sann tjänare till dess att du lyder Allah, genom att göra de saker han beordrar dig med och håller sig borta från det han förbjuder från att göra. En person har inte rätten att kallas för en sann tjänare till Allah om han är rebellisk mot sin Herre. Du kommer inte att vara en sann tjänare till Allah till dess att du älskar och upphöjer honom samtidigt som du inte sätter någon vid hans sida. Allah den högst säger, ändå finns det människor som sätter upp medgudar vid Allahs sida och ägnar dem en sådan kärlek som bör ägnas Allah, men det troendes kärlek till Allah är starkare. Du skall ha kärlek till Allah tillsammans med hopp och fruktan. Fruktan och hopp är likt fågelns två vingar. Om vingarna är jämnbördiga så kommer fågeln att kunna flyga med en rak kurs. Ifall det däremot blir en brist med den ena vingen så kommer det att bli brister för hur fågeln flyger. Du kommer inte att vara en sann tjänare till Allah tills det att du låter dyrkan bli en hel livsstil. Det ska inte bara vara ritualer som du utför inne i moskén. Allah har sagt, säg, min bön och all min andmakt, mitt liv och min död tillhör Allah, världarnas Herre. Dyrkan är att du ska göra ekonomiska transaktioner, sociala relationer, undervisningsplanerna och alla delar av livet i enlighet med Allahs lagstiftning. Allah den högste har sagt, troende, träd in Islam helt och hållet. Muslimer är beroende, att hålla fast vid alla dessa delar av Islam och hela dess lagstiftning. Det ska handla i enlighet med alla beordringar och hålla sig borta från alla förbud i enlighet med deras förmåga. Sann dyrkan till Allah kommer inte att fullbordas förrän du dyrkar Allah med hjärtat som med uppriktighet och tillit till Han. Även dyrkan med tungan som är att säga åminnelser och åkallar. Utöver det ska du även dyrka Allah med kroppsdelarna, som med bönen och fastan. På detta sätt kommer du att fullborda tron. Tro enligt Islam innefattar nämligen att man bekräftar med hjärtat, uttalar sig med tungan och handlar med kroppsdelarna. Du kommer inte att vara en sann tjänare till Allah tills dess att du fortsätter med att dyrka Allah till slutet av livet. Al-Hassan al-Basri, imal var behärtig med honom sa Människor, var uthålliga. Sannerligen har Allah inte en sista tidpunkt för att göra goda handlingar förutom när man dör. Därefter läser han verserna. Dyrka Allah till dess den fulla visheten når dig.